Är det svårt eller lätt att bli kund hos banken? خب معلوم داره که برای همه ما سخت است چون تازه میاییم معلومات نداریم و زبان نمیفهمیم دیگه چون استرس داریم که بریم یک حساب باز کنیم برای خود نه فقط برای سیویدنی نیست و اگر به زبانهای مختلف میداشت که راحت تر بود برای ما آره باید اول آیدی کارت ما بگیریم بعد بریم اونجا برای حساب باز کردن Andra har bättre erfarenheter. 10 minuter du kan öppna konto på banken och du kan använda ditt konto på många saker och du kan använda mobilbank ID för att betala och överföra och många saker. Hur fungerar banker i Sverige? Sparbanken i Karlsson välkomnar alla med en ansökan att bli kund i banken. Det är väldigt viktigt att, och ja, man kan bli kund i banken när man är asylsökande. Det är viktigt att man har någon form av ID-handling klart. Och Skatteverket brukar vara första steget som man tar för att få en ID-handling då. Många upplever att det är svårt att betala räkningar. För att komma igång med sina betaltjänster via internet så är det bra att man kommer in och frågar och ber om hjälp. Känner man sig obekväm eller fortfarande tycker att internetbetalningar eller internettjänsten är lämplig för en så finns det alternativ, till exempel privatgirot. Då. Och det kan man också få hjälp med då självklart. Det kan vara en god idé när man kommer in på banken att man har en nära vän eller en vän som kanske talar svenska. För det underlättar för båda parterna att kunna förstå varandra så att det inte blir några missförstånd helt enkelt. Tjänsten Swish är enkelt. Grundidén är att man ska vara kund i banken. Det vill säga att man har en ID-handling, man har ett svenskt telefonnummer. Och då ett konto här. Sparbanken Karlshamn har märkt ett starkt behov av att våra kunder vill gärna ha kvar kontanthanteringen. Och jag, Sparbanken Karlshamn, har kontanthantering på 5 av 6 av våra kontor. Det är enkelt att använda svenska banktjänster om man gör det på rätt sätt. Vill du starta ett konto? Eller andra frågor om ekonomi? Gå till ett av dina lokala bankkontor och be om hjälp. Om du inte pratar svenska, ta med någon som kan tolka åt dig.